spelar ingen roll. Hur många gånger har jag sagt till dig, du får inte lov att parkera här. Ditt fordon får stå på för ändamålet avsett plats eller i ett garage. Här står du bara i vägen. I vägen för vad då? Renar? Isbjörnar på familjesemester? Skogens alla tomtar och troll? Det här är ingenting man skämtar om. Och man ska inte störa skogens alla väsen. Och framförallt ska man inte jämt och ständigt felparkera. Men du, kan du inte blunda för denna gången? Absolut inte. Men du har ju redan gett mig så många böter. Du behöver inte ge mig en till. Försök inte. Hos parkeringsvakter bråkar man inte med. Dessutom kan jag savate. Karate? Nej, savate. Men om jag ger dig någonting som du inte fått på länge, kan du inte riva boten då? Försöker du myta mig i din karslok? Och vad skulle det vara som jag inte fått på länge? Tja, det skulle vara min långtradare parkerad i ditt eget lilla garage. Det var det mest oförskämda. Den isla vitsen har jag inte hört sedan småskolan hos fröken Plomontryne. Men är du inte nyfiken att titta på vad det är för modell på min långtradare? Nej. Jo, kanske lite. Ta och titta. Herregud, det är inte en långtradare. Det är en hel rymdfärja.